Jag har enorma förhoppningar på dagens avsnitt. Jävlar vad den drar iväg. Blixtrar framåt och ett grymt jäkla bett in i kurvorna. Åh herrejävlar! Är det den känslan man ska ha när man kliver ur en bil? Att man är glad att man lever? Baksäte. Ja. Och, mina damer och herrar, mugghållare. Tryck på den! Jag trycker. Vad kostar det? 2 325 000 i I grundpris. Ja, nej, men då kan man inte ha hur höga krav som helst. Jag sitter och kör till min förmåga tar slut. Och bilen bara, men hörru, seriöst. Du ska inte gå och köpa någon annan bil istället som liksom... Jag försöker få fram det och jag får alltid mothugg av det. Vill man inte känna när man sitter i bilen? Fan, nu sitter jag i någonting som är liksom, håll käften. Välkommen till Förnuft och känsla igen. Ja. Och idag ska vi ska turbotrycka oss genom det här avsnittet faktiskt. Jag har enorma förhoppningar på dagens avsnitt. Det här är liksom... Vi har en elbil ligger i topp på listan. Både emotionellt och prestandamässigt, poängmässigt. Ja. Så att finns det någon bil som kan utmana den så är det ju... Det här är en av få. Det tror jag med. Ja. Men Jag vill ju att det ska stör det. finnas en förbränningsmotor i toppen på listan. Och den här ska få jobba idag. På något sätt så känner du att du är liksom ihop med förändringsmotorer. Du är en del ja, av men den världen. jag måste det. Det här är alltså inte. 911 Turbo S. Det är värsta prestandamässigt man kan få tag i hos Porsche. 650 hästar, 800 Newton. 650 hästar? Är det så jävla mycket? Fyrhjulsdrift, fyrhjulsstyrning. Den har Är det 650 hästar? Japp. Åh herrejävlar. 2,7 till 100 2,7. Ja. Står det på papperna? till papperna. Ja, då gör den ju 2,5. För Porsche Ja, förmodligen gör den det faktiskt. underdriver ju alltid de där siffrorna. De överlevererar. Ja, Ja, det ska man är göra. någonting positivt med dem. Ja. Den här är en sportbil som jag gillar. Jag var inte så förtjust i S'en. Nej. Den var lite... Men du vet inte att de gillar den här för du har inte kört den än. Nej, Du har men kört jag den i gillar ju... 20 jag kilometer gillar här. tanken om den. Okej. Stor motor, fyrsitsig. Men det var ju... Alltså, den vanliga 911 är lika fyrsitsig som den. Ja, men den har inte lika stor motor. Den Det är här, lillebrorsa. de påstår att de här 3,8, det står 3,8 på den här motorn om man öppnar här. Jaha. Man kan inte se motorn heller, det tycker jag är tråkigt. Alltså, Ja. den är så förnuftigt byggd så att det finns ingen motor att titta på. Det är lite grann tråkigt med Porsche att de Eller hur? alltid ska... Allt som finns på bilen är nödvändigt. Ja. Det finns liksom inte en enda krusidull som liksom... Ja, men här sätter vi dit bara för att det är Ja, ballt. det är kul, nej. Nej. Där är ju de italienska kanske lite bättre. Mycket. 3,8 säger de att det är, fast det är 3,745. Så att man måste rudda ner, eller hur? 3,7. 3,7 är motorn på. Fast det står 3,8 så här överdriver de. Ja, det var inte bra. Nej, det Du, börjar illa här. jag tror att jag kommer vara lite rädd idag. Så Jag är i och för sig för dig rädd själv? för min egen hälsa. Ja. Men vi måste ge den här en chans. Den ska Ja. ner under 42 sekunder runt den här jäkla banan. Så ska vi se hur den är Det på ska allmän jag väg. verkligen göra. Ja. Ja, ska vi försöka hoppa in i den här bilen? Jag kan tala om en sak jag inte gillar på en gång. Med den nya generationens Ja, 911. ja. Det här handtaget, det här åker in ett tag när man har... Nu åkte det ut. Men när det inte åker ut, man får inte ens in handen. Ja, men- Det är för tjockt, det känns inget bra att ta i. Nej, jag håller med. Det blev mycket sämre. Ja, det har blivit sämre. Det ser kanske coolt ut när man kommer nära bilen. Man kommer Ja. bara gående så tjups, åker de Ja, ut. men jag tycker inte om det. Men du, har vi tittat runt Men- hela aerodynamiken på den här bilen? Alltså, Aerodynamik. ja, den har ju en riktigt, riktigt tuff vinge bak. Ja. Som åker upp ordentligt. Och sen så den här front Åker den upp och ner baserat på hur man kör, eller? på sportläge, ja. Och så kan man trycka knapp också om man vill vara tuff. Så har man så här, kan man åka runt med den Kan man jämt. fälla ner den även när man ska åka fort, när man ska åka drag race? Drag race, det tror jag inte du kan göra. Det vet jag faktiskt inte. För att minska luftmotståndet. Men där fram har vi i alla fall ett extra som man fäller ner så får ännu mera marktryck. Du får totalt sett har du 100 kilos marktryck på den här bilen. när du har. Typ en splitter. Ja. Och det är coolt att det finns alltså aerodynamik som rör sig även fram. Ja, det är mer saker som kan gå sönder om inte annat. Så är det, Det är om väl man kör på grönt. Men, alltså, Men varför kan de inte göra den här datagrunkan snyggare? Alltså den här ögat eller vad fasen det är. Ja, man kunde gömt det på något snyggare sätt, det håller jag med om. Det kommer komma, jag är helt säker. På faceliften kommer På det vissa komma. märken är det sådär. Det är samma som Porsche i USA, du vet de här nummerplåtsgrunkorna som ska det är någon säkerhetsgrej man måste ha i USA. Men det ser ju för jävligt Ja, ut. de är klumpiga. Här ser ut lite grann Det är därför man inte kan köpa en USA-importerad riktig vinge Porsche. också, så här, lite formelbil av det här, eller hur? De här stående. Ja. Gillar du det?
Jag gillar det verkligen. Och Vet du vad jag sen gillar så med den har, här vi, bilen? så har vi mycket aerodynamik och du men. har alltså, jättemycket luft in här. Du har massa downforce här. Och motorfästena är adaptiva, så de rör sig och de kan styva åt sig om bilen kör fort. Och du har också chassit som... Är det inte bättre om de är styva hela tiden? Nej, för om du åker lugnt och fint, du vill inte att hela bilen ska rusta så här. Utan då kan bilen vara lite komfortabel, men sen när man väl kör, då skruvar den åt sig. Samma sak är det med dämparna och samma sak är det med krängningshämmarna. Jag vet i och för sig inte skillnad på dem. Och sen så är det fyrhjulsstyrningen i den här bilen också förstås. Det räcker nu. Jag vill tala om något mycket viktigare. För den här bilen har något som man saknar på de sista bilarna jag har haft. Som jag blir så arg på så att jag aldrig mer vill ha en sån bil. Den här sportbilen Ja, har 2 saker som jag inte vill vara utan. 2 saker här bak. Nej, en sak där bak. Baksäte. Ja. Och, mina damer och herrar, mugghållare. Alltså jag har dissat bilar för mångmiljonbelopp på grund av att de inte kan liksom engagera sig tillräckligt för att stoppa in mugghållare i bilen. Den här har mugghållare. Ska vi testa om Så den funkar tack bra? Porsche för det. Ja, vi kan testa om den Borde vi funkar. göra. Men du vill alltså köpa den här bilen för att den är smart? För man måste kunna säga att det är smart att ha en sportbil som du kan sitta bak i. Nej, men jag tänker aldrig mer köpa en 2-sitsig bil har jag tänkt. Nej, då har du Det gått... sa jag i och för sig innan Aventadoren också. Ja. Jag vill inte ha 2-sitsiga bilar för det känns Nej, det jag som att håller man med. är en egoist som ska ut. Ja, men nu ska pappa ut och åka. Jag vill kunna ta med mig mina barn liksom. Jag håller med. Skjutsa dem till skolan. Det är det som är unikt med den här bilen. Ja, det är väl det. 911. Det Men den är en del av den stora den är lite för korrekt. framgångskonceptet. Det är korrekt och bra. Ja, nej det är väl lite för korrekt skulle jag vilja påstå. Fast du vill ha den bara därför ju. Nej, jag vill ha den på grund av baksätet och mugghållarna. För att det är korrekt. Här är en mugghållare. Ja. Och Ja. där är en till. Tryck på den då. Tryck på den. Tryck på den! Jag trycker. Men tryck ordentligt! Hur gör man ordentligt då? Är det en paj eller? Varför är alla bilar vi testar paj? Så, det går inte. Den är paj. Det är en wannabe-boghullare här. Det är den Men den kostar ju ändå bara 2, vad kostar den? 2 375 000 i I grundpris. Ja, nej, men då kan man inte ha hur höga krav som helst. Om man tänker på utvecklingen. 75 kom den första generationen turbo. Ja. Då hade den 250 hästar. Och den var väl känd som ketchup-bilen. Ja. Så jag har inte kört den. Men den var väl så här som man gasade och så väntade 1, 2 och så kom den. En turbolagg. Ja, och så körde man av för man fick ju all kraft mitt i kurvan. Man fick liksom gasa 2 sekunder innan man behövde kraften. Ja, jag För fattar. fyrväxlad låda och alla sa att den var bäst att köra. Och det var 250 hästar och folk var rädda för den. Nu sitter vi i 650 hästar. Ja, Vi har, fy fan. jag vet, känner du någon turbolag? Nej, men nu kör jag ju väldigt lugnt och försiktigt här. Ja, men den är nog minimal jämförelsevis. Jag är glad att jag inte behöver ta omtag med ratten för att liksom komma runt kurvorna. Men det ligger väldigt plant. Ja, det ligger väldigt plant. Det ligger väldigt stabilt. Men vad betyder Porsche Turbo för dig? Porsche Turbo betyder fart för mig. Och det betyder ofta en bil som man vill modifiera av någon konstig anledning. För att den är lite, så att säga, ljudet och sådär är inte riktigt vad man vill ha. Eller inte vad jag vill ha. Nej, den så de låter flesta jag lite. känner som har turbosar, de moddar dem lite grann. I alla fall med avgassystem. Alltså den här är ju ännu lättare att köra än en RS-bil. GT3 RS eller så. Men samtidigt så... Ja, det här är ju en mer användbar bil. Den här Det- kan du ju faktiskt... Ja. Den här är ju fyrkitsig. Walter Öll brukar säga att det här är den bästa bilen som finns i världen. För han kan använda den till precis allt. Ja, och han kanske har rätt i det. Att du känner dig lite korkad med den här bilen. Nej, men jag får lite komplex med den här bilen, känner jag. För att jag sitter och kör till min förmåga tar slut. Och bilen bara, men seriöst. Du ska inte gå och köpa någon annan bil istället som liksom... som inte är... Hit med en riktig chaufför. Ja, men exakt. Lite så känner jag. Biljäveln ger mig komplex. Ja, är det bra då? Är det en bra känsla? Nej, det är ingen bra känsla. Jag gillar inte komplex. Ja, man känner faktiskt att det är turbo och att den släpper liksom till och håller på. Ja.
Oj, Nej, du ska köra på banan, Alrik! Ja, men det var kurbsen och det är alla som kör racing. Det där var förbi kurbsen. Nej, du hade typ kurbsen under bilen. Ja, men man brukar ta den över bilen. Eller hur? Den ska vara under bilen. Åh, herre jävlar! Ja, det är bra, eller hur? Nej, det är inte bra! Det är inte bra det här! Ja, men det är ganska bra faktiskt. Nej! Inte något jävla meddelande nu! Bilen som säger någonting till oss. Ja, det här är inte bra alls. Nej, Det här är kanske din... Lugna nu. Minst harmoniska bil. Ja, men den är lite för snabb faktiskt. Men... Det här är så jävla yxigt! Jag tycker verkligen det. Alltså fy fan! Ja, men man kör ju på halvgas. Man ser de här proffsen sitta. Eller hur? Och så bara, du vet, man sitter med ratten så här. Ja, men vad sa du då? Är det proffs vi ska ha eller så? Herregud! Ja, men den är som att man kör på halvgas hela tiden. Ja. Och det blir så att den liksom vill inte ge. Den lider av det här turbolaggandet faktiskt. Ja. Som... Lugn. Men det är blixtsnabb framåt och ett grymt jäkla bett in i kurvorna. Så har vi det här hattandet. När man får liksom jävla rattande! Hattandet! Fy fan! Lugn, det blir gräs! Jag fegade ur där. Fy fan! Det var för din skull jag fegade ur där. Alltså, det var snällt. Ja, det var snällt. Sådär. Ja, men nu, jag är nöjd. Fy fan! Den är skoj att köra. Men vi känns det som att liksom, den bara, är du man eller mus? Den vill liksom att man ska köra dubbelt så fort. Ja. Klara, färdiga, gå! Oj, jävlar! Oj. Det var faktiskt bland det värre. Det var ett Taycan Turbo S-läge på det här. in i den. Ja. Alldeles för fort in i den. Ja. Men den här blir jag rädd för faktiskt. Det där går det fort. Där kan man komma ut och köra. Där ska vi inte köra. köra. Jag ska inte köra ut där. Nej, det skulle vara så jävla korkat. Vilket grepp den har i framvagnen. Man känner verkligen hur den bara vänder om och styr in där den ska styra in. Där. 41.35. 41.35 på första försöket! Och dra åt helvete vad det går att köra fort med den här bilen. Jag är helt övertygad om att det går att köra fortare än 41.35. Men nu har vi gjort det. Jävlar, nu kom det in en sån här bromssatan i bilen. Ut med dig, helvetes. Ja, ser du, de ska ta oss hela... Ja. Oj, där. Nej, ut med den där jäveln. Satte han sig på kameran. På med stjärtkyla. Och den kan jag säga vill jag berömma, för den var jävligt bra. Den var effektiv. Ja. Här sitter vi nu i Porschen. Den där accelerationen... Den går så jävla fort. Ja, men i den här hastigheten så en Porsche Taycan Turbo S, accelerationen är ju mer brutal när man gör så än den här. För den här behöver sin tid på att växla ner och upp med turbotrycket och hej och hå. Alltså, hade du fått 800 Nm men du får vänta en stund. Med Taycan Turbo S får du över 1000 Nm så fort. Alltså, nu går du upp i falsett igen. Ja, det blir upprättat. Jag älskar det. Jag tycker ändå accelerationen här är skönare. Tycker du det? Ja. Är det då? Ja, men jag tycker det. Du vet, på vilket sätt? Man petar ner en pinne, den drar iväg. Beep, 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 beep. Jag tycker det är mycket najsare. Jag trivs med... En gång till. För jag ska prova att göra det här testet då. Jag ska läsa en läsarfråga till dig. Ja, okej, kör. Så ska vi se när du börjar axa om jag flyger baklänges då. Vilken är dagens bästa Porsche? Det var ju ingenting. Alltså det var ju antiklimax. Men väg då! Ja, nu jävlar. Han gasade lite grann. Det var lite... okej. Herregud, och det här går ju lika fort. Typ. Vilken är dagens bästa Porsche? Valentin Weiner. Åh fy fan. Nu är det en samvetsfråga här. Ja, det är en samvetsfråga. Men någon måste vara bäst. Och du måste svara på det. Blir det jobbigt helt enkelt?
Så hur går tankarna? Nej, men jag tänker på hur roligt vi hade när vi körde på banan. Jag tänker på hur det känns när vi sitter här i bilen nu. Ja. Jag tänker på... nu måste jag ju tänka lite grann på hur de är att använda också. Oj. Nej, jag vet svaret. Dagens bästa Porsche. Ja. Panamera Turbo S Hybrid Sport Turismo. Det är dagens bästa Porsche. Ja, jag kan Konstigt nog så tycker jag att den har varit roligast att köra på vår lilla bana. Jag håller med. Du håller med om det? Det är fan en skräll alltså. Mycket kraft rakt fram, det sticker bara. Och sen tycker jag måste säga så här. När man nu pratar om en sportbil som är... Vad kostar den här? 2,3 miljoner tom. Ja. Och sen bombar du på med utrustning för en 500 till. Det är inga problem. Det är nästan 3 millar. Och så jämför du med annat för 3 millar sportbilsmässigt. Ja, den här är bättre ur aspekten att du kan sitta och göra 50 launcher efter varandra om man nu känner att det är nödvändigt. Du har mugghållare, vilket är i och för sig en jätteviktig grej för mig. Du har baksäte, vilket är en jätteviktig grej för mig. Men jag försöker få fram det och jag får alltid mothugg av det. Vill man inte känna när man sitter med, fan nu sitter jag i någonting som är liksom, håll käften. Så alltså inte för andras skull, men för sin egen skull. Du vet. Ja. Men det här blir inte den här superspeciella känslan när man kör. Nej, jag håller verkligen med det. Alltså den här ger mig inte något mer just nu än vad en vanlig Niello gör. Som du sparar över 1 miljon på. Men det är 1 miljon billigare. Ja. Alltså det här... Nej, om City Walker så här finns det ingen... Nej, men jag jämför mer mot om du sätter dig i en Lambo. Ja, eller om du sätter dig i en Ferrari. Eller en R8. Eller whatever. Ja, då sitter man i ett rymdskepp om man sätter sig i en Lambo. Fan, vi måste svänga någonstans snart tror jag. Skrattar Porsche mycket? Inte så mycket som... Nej, jag tror inte det. Du har helt rätt i att Porsche är lite för seriösa ibland. Ja. Så de har jag tycker de skulle bygga in lite bus i dem. Som andra biltillverkare faktiskt försöker göra. Ja. Alltså om man nu ska dra iväg på en launch, fan låt däcken spinna lite. För det är liksom lite ballt. Bara en sån sak som den här, den har ju inget motljud som vi inte ens funderat på det. Nej, för det låter ingenting. Nej, det låter och ingenting. Det är därför man inte gillar Porsche Turbos normalt sett, för de låter ju ingenting. Och nu drog jag igång sportavgassystemet där på knappen och jag hör knappt någon skillnad. Det blir lite mera bas. Det blir bas. Lite bas, ja. Hur dålig måste den vara? Det vill säga hur mycket karaktär krävs Mr. Chardon? Den ska låta mera. Ja, den ska definitivt låta mer. Från motoravgassystem och så vidare. Ja, inte från liksom hjullagren. Nej, det tycker jag är bland de sämsta sakerna i den här bilen. Vägljudet. Alltså, jag har kört Porsche Turbo på långa sträckor. Man kommer ju ur så här. Är det högre än på de andra? Ja, det är breda däck. Så att det är nog det sämsta tycker jag med Porsche 911, att det är mycket vägljud. Jag vet inte vad jag ska. Fattar inte det. Dålig är ju fel ord. Karaktär och dålighet är inte samma sak. Nej. Hur mycket karaktär måste den ha? Nej, men jag tycker den måste ha mer karaktär. Den måste ha mer utstrålning, mer karisma. Ja. Och hur, det har vi svårt att säga om det är så eller så eller så. Och det är det som även på min favorit Porsche Panamera Hybrid Sport Turismo. Karisman är ju inte riktigt där. Nej. Men det är en bil som går som ett troll. Den är rolig att köra. Regissören han bara skäller på oss. Ja, vi ska göra det, vet du. Är det här en sportbil eller en superbil, undrar Linus? Det är ju också en jävligt intressant fråga. För superbil någonstans har det bara med fart att göra. Det kan du inte ha. Nej, det tycker jag inte. Det har väl med hela paketet att göra. Det är väl, per definition tror jag att det är en superbil. Det tror jag med. Prestandamässigt, allting sånt där. Och det är Porsche som är det största, ballaste märket. Eller ballaste, men största. Och det är deras värsting. Ja. Så vi måste nog säga att det här är en superbil. Ja. Men den ser inte ut som en superbil. Den ser inte ut som en superbil. Den känns inte som en sån här... Nej, den känns som att man kan... Det här är en superbil som man kan köra till vardags utan problem. Det här är en superbra, supersnabb bil. Superbra, supersnabb bil. Hör du bullret? Ja, det är ett jävla vägljud. Ja, du har rätt. Du har rätt. Det går inte. Det går inte. Du har lite frågor till dig. Ja! Konstigt nog. Ja. Mr. Chardon undrar, är bilen för bra, för förnuftig? Ja. Ja. Ja, det var snabbt rätt svar. Det är regissören som sitter i den där bilen. Kör om han! Full gas! Vad känner du? Det tog 2 sekunder innan det hände någonting från att jag...
stämplade. Men vad är det som gör att det är så jävla bråttom hela tiden? Ja, men man vill ju, alltså, om du gör någonting så vill du få reaktion direkt. Du vill inte vänta på att det ska komma om 2 sekunder. Det är timing. Förstår inte, du verkar så stressad jämt. Vad kostar försäkringen? Vad sa du? 48 000 per år. Och en Taycan då? 45 000. Så Vad är det beräknat på för människa? Det är på en sån här människa. På dig själv? Ja. Okej. 48 bananas alltså. Ja, det är lite tufft. Det är lite hårigt mycket. Lägg på värdeminskning på den här sen. Tror du Taycan kommer att stå sig bättre än den här? Det är en jäkligt intressant fråga. Ja, det är det faktiskt. Det finns ju teorier på båda sakerna förstås. Jag tror att det är så enkelt att den som tillverkas till mest exemplar sjunker mest. Jag tror inte det är svårare än så. Då är det Taycan som tappar mest. För det har med tillgång och efterfrågan att göra. Ja. Så att den som tillverkas i minst antal exemplar kommer hålla värdet mest. Så då är det en Turbo S911 i så fall. Ja. Säger vi så. Jag tycker vi kastar oss in till V-grenen och gör en summering på den här. Det är dags för det. Ja, faktiskt. Hörde du mig? Vi ska stanna vid nästa chans vi får här. Roger over 10-4 Big Buddy. Du, nu har vi kört 911 Turbo S. Ja. Är du motsvarar dina förväntningar? Hastighetsmässigt går det ju inte att klaga direkt. Nej, verkligen inte. Men jag vill ju så jävla gärna jämföra den mot de i samma prisklass, de italienska motsvarigheterna till den. Ja. Och den tappar i karisma. Och så på banan när vi körde den, då kände fan den här är... Den var svår tyckte jag. Jag tror kanske den bästa 911 är typ 4S. Ja, förmodligen. På banan tror jag också. Jag skulle nog vara en vanlig bakhjulsdriven, men det är jag. Jag tror att hellre ha en vanlig faktiskt än den här. Den här kostar ju 1 miljon mer än en normal, men den gör inte mig mycket gladare. Nej. Om jag inte ska försöka förnedra någon annan. Men den var klart mycket snabbare på banan. Ja, just det, men det är inte... Var den inte typ 3 sekunder snabbare? Jo, det var den nog. Ja. Så den är ju brutalt mycket snabbare på den korta banan. Den var ju mycket mer kompetent som racerbil. Ja, den här är ju racerbil fast den känns inte som racerbil. Nej, och det är just det. När man sätter sig i den vill man inte ha känslan av att nu åker jag i någonting som är så brutalt. Så att jag nästan kissar i brallan. Därför man vill ha en GT3 RS istället. Den skulle jag ta 1000 gånger hellre än den här. Ja. För den känns ju stötig och bullrig och grejer. Ja, men jag skulle välja den här eller en 4S för att det är en så här året runt bil som jag kan använda hela tiden som jag använder mina bilar så. Så en sån här är en 4S. Kanske en sån här Targa 4S med konstigt tak. Targa är kul. Någon av dem tror jag. Men vi ska sätta betyg. Jag sätter... det är svårt att sätta något lägre än... ja, den måste få en 7 av mig. Det får den. Ja, okej. Vad fick 911 vanliga för dig? Det kommer inte ihåg. Fick den också kanske en 7? Den här ska ha högre poäng. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den fick. Då får den här 8 i så fall. Den här får ju... Jag tror att jag gav 911 en 4. Den här får en 3 för den här är ju mindre förnuftig på alla sätt och vis. Nej, jo, den är ju fyrhjulsdriven. Ja, men det är bara förnuft för fan. Det kan du få på vilken 911 som helst. Jaha. Men den är för dyr och ger för lite, den låter för lite. Den är för dyr, den har inget, det är inte förnuftsvalet i Porsches nej, okej då. Nej, det är det faktiskt men inte. Den får en 7 av mig för att den var lite för bråkig när vi körde på banan. Ja. Att det var lite nästan typ, jag upplevde det som turbolag. Det kanske bara var att man körde konstigt. Nej, det var det. Liksom, och det gjorde ju mycket på den där lilla konstiga banan vi åker på. Ja. På en normal bana så gör det ju ingen skillnad kanske. Nej, eller om man kan köra och hålla varvet uppe och allt sånt där skit. Ja, skitsamma. Jag tyckte i alla fall den var brutalt snabb. Lite för snabb för mig eftersom jag är ganska kass. Men en av mina favoritporschar är det trots allt. Men det är så sjukt. Vi kör de här fantastiska superbilarna och ändå så tycker man det är den här nästan familjebilen som man tycker är bästa Porschen hittills. Ja, så har det varit. Ja. Jag tar ju den eldrivna du tar den eldrivna familjebilen och jag tar en hybrid. Det säger någonting om vart vi är på väg, hörni. Vi kanske börjar bli för gamla för det här. Ska vi dra eller så är det tekniken som kommer in. Ja. Alltså, det har gått 150 år snart med såna här motorer. Nu börjar det hända andra saker och du vet vi går och käkar utvecklingen istället. På år. Ja, vi går och käkar.